Hej! Jag heter Henrik Jönsson och idag vill jag tala om det svenska valet 2018. Valet har omgärdats av internationellt uppmärksammad turbulens och jag vill med avstamp i detta göra en analys av ett fallande väljarförtroende, en ökande polarisering och studera vilka faktorer som ligger bakom denna destruktiva utveckling. Häng med! Det svenska valsystemet har länge sett som ett av de mest robusta i världen. Svenskarna har också historiskt sett varit påtagligt partilojala, vilket upprätthållit ett 100-årigt socialdemokratiskt maktinnehav, interpunkterat endast av kortare borgerliga mellanspel. Man ska inte drabbas av svårmod om man förlorar, utan då ska man snabbt som möjligt inrikta sig på att komma igen. Förtroendet för stat och media var under hela 1900-talet mycket högt, men har under de senaste 20 åren kollapsat med djupnande polarisering som konsekvens. Talrika förklaringsmodeller för denna utveckling har framlagts från olika håll. Socialisterna skyller på marknadsliberalismen, luditerna skyller på internettrollen och moralisterna skyller på alla andras bristfälliga anständighet. För övrigt skyllde Sivert Öholm på hårdrocken, Bengt Fahlström på dataspelen och Åsa Victorin på surfplattorna. Det föreligger alltså ingen akut brist på förklaringsmodeller konkurrenta med avsändarens ideologiska hemvist. Det framstår i detta sammanhang angeläget att påminna om begreppet Ockhams rakkniv, vilket formulerades av den medeltida engelske franciskanermunken William Ockham och i korthet säger: krångla inte till saker i onödan när du tänker. Polariseringen står inte mellan goda och onda. Den står inte heller mellan öppenhet och hat eller mångkultur och rasism, och absolut inte mellan Minecraft eller innebandy. Samhällskonflikten står huvudsakligen mellan ett ideologiskt motiverat etablissemang och en praktiskt orienterad befolkning, där de förra påtagligt ihärdigt har försökt justera all kommunikation för att styra de senare. Förutsägbart nog med en kontraproduktiv motreaktion som konsekvens. Det är ett till lika delar respektlöst och farligt spel att som makthavare paternalistiskt påta sig rollen att fostra folket istället för att representera det. Att försöka omforma människan så att hon stämmer överens med en subjektiv ideologi snarare än att tjäna människan sådan som hon är och vill vara. Fenomenet kallas social ingenjörskonst. This man was a hopeless and violent schizophrenic, but you see him now. Tell him how you feel, Corporal. I feel fine. Och exemplifieras av det kolossala socialdemokratiska 1900-talsprojekt som gav oss framgångar som steriliseringslagen, miljonprogrammet och en påtagligt ökande självmordsstatistik. Den kollektivistiska ideologi som framtvingat denna hisnande ambition kan i någon mån förklaras med det mindervärdeskomplex den svenska nationen dragits med sedan stormaktsväldets undergång 1718. Önskan om att vara internationellt relevant och aktad har tagit sig uttryck i allt från elcykelfrågans möjligen övervärderade globala signalvärde för att rädda universum till det inte helt värdiga självutnämnandet av Sverige som humanitär stormakt under en intensiv 6 månaders period. Sveriges roll i Norden har under århundraden präglats av en storebrorsmentalitet, vilken fick sig en allvarlig törn i samband med att vi var det enda nordiska land som helt vek ner sig för nazisterna under parollen "en svensk tiger". Denna feghet rimmade illa med rikets självbild men gjorde landet superrikt på industriexport under efterkrigsuppsvinget när övriga Europa låg i spillror. Socialdemokratin tog åt sig äran för den plötsliga välståndsökningen och påstod att det istället var deras förträffliga politik som skapat rekordårens tillväxt-tsunami. Det var socialdemokratin som lyft landet ur fattigdom. Denna socialdemokratiska historieskrivning försvårades under efterkrigstiden av den perifera men kvarvarande vita maktrörelse som under kriget hade stöttat Hitler. Det politiska etablissemanget försökte under decennier utan framgång tvätta bort denna skamfläck och påminnelsen om hur Sverige berikat sig
på att sälja järnmalm och granit till den imperialistiska makt som ockuperade våra grannländer. Under parollen "Vi får aldrig glömma" anpassade Skolverket läroplanen så att svensk historieundervisning under många decennier huvudsakligen la sin tonvikt på Tredje rikets brott mot de mänskliga rättigheterna. En ikonisk bild från en demonstration i Växjö 1985 illustrerade ett önskvärt folkligt motstånd mot skinnskallarna. Men med en viss moralrelativism, målet att eliminera parian, helgade medlet att med våld och rättfärdighetens raseri dunka handväskan i deras rakade skallar. Ett par år senare kom filmen Tala, det är så mörkt. Har du aldrig hatat kanske? Har du aldrig hatat om den som dödade din pappa och din syster? En film i vilken relationen mellan en skinnskalle och en judisk läkare utforskar rasismen som trauma. Filmen, som var tillåten för en 11 år, bedömdes uppbyggelig i kampen mot rasismen och visades 1993 för alla grundskoleelever, följt av gruppdiskussioner syftande till att bekämpa rasistiska attityder. Etablissemangets kamp mot rasismen intensifierades och utvidgades under Jugoslavienkriget med en olycklig begreppsförskjutning där synpunkter på migrationspolitiken i sig i allt högre grad kom att likställas med rasism. Man etablerade och uppställde polariteterna mångkultur och öppenhet mot rasism och hat som en påtagligt svartvit och moraliskt överordnad tankefigur i det svenska samhället. I ljuset av denna betydelseförskjutning blev det allt svårare att göra integrationspolitiska konsekvensanalyser i både media och politik. En hållning som nådde sin kulmen i samband med migrationskrisen 2014-2015. Under denna period publicerade Dagens Nyheter den nu ökända Sandviken-rapporten, vilken helt kontrafaktiskt framställde en omfattande asylinvandring som en enorm vinstaffär. SVT rapporterade panegyriskt och helt ounderbyggt om asylinvandringen som ett kompetensregn. Stockholms kommunfullmäktige gick ut i ett kollektivt korståg mot kunskap om migrationskostnaderna. Tack för ordförande, och väldigt kort. Nej, vi ska inte räkna ett enda öre vad människor kostar. Och statsministern svängde på 45 dagar 180 grader från att inte bygga några murar. Mitt Europa bygger inte murar! Till att ta ansvar och etablera gränskontroller på Öresundsbron. Det är inte så att Socialdemokraterna sitter och längtar efter att vidta de här åtgärderna. Någonstans här hade den önskade narrativen och de verkliga omständigheterna avlägsnat sig så mycket från varandra att sömmen slutligen sprack. Detta följdes av panikanstrukna och allt mer auktoritära försök att återta kommandot över samhällsnarrativen, vilket ytterligare bidragit till att fördjupa konflikten och misstroendet. Man ertappades gång på gång med byxorna nere, och när Stefan Löfven försökte flytta frågan om ökande sexuella övergrepp till en fråga om arbetsmarknadstrygghet och den identitetspolitiska MeToo-frågan, hånskrattar publiken åt Sveriges statsminister i direktsänd TV. Om du nu är så bekymrad över kvinnorna, Åkesson, varför vill du försämra löntagarnas ställning på arbetsmarknaden? Detta har rimligen aldrig tidigare hänt i det partilojala och ämbetsrespekterande Sverige. Det är faktiskt svårt att föreställa sig något mer kontraproduktivt i denna situation än att svara med en cocktail av illa genomtänkta mediagrundlagsförändringar, hot om lagstiftning mot Google, avstängningar, utrensningar i sociala medier uppbackade av ett statsfinansierat faktagranskningsinstitut med mandat att underminera enskilda individers omdömen, samtidigt som statsministern besvarar konkreta samhällsproblem enligt följande modell. 2016 om 106 bilbränder i Malmö, det är fullständigt oacceptabelt. 2016 om angrepp mot polisen, fullständigt oacceptabelt. 2016 om mord, fullständigt oacceptabelt att vi har ett sådant klimat att människor tar sig rätten att mörda. 2017 om brottslighet, jag blir förbannad på riktigt. 2017 om gängmord, fullständigt oacceptabelt. 2017 om sexbrott, fullständigt bedrövligt och oacceptabelt. 2017 om brandattentat, detta är fullständigt oacceptabelt. 2017 om Afrika, att människor säljs som slavar är oacceptabelt. 2018 om dödsskjutningar, samhället kan aldrig acceptera detta. 2018 om bränderna i Göteborg, jag blir förbannad på riktigt. Denna typ av medialt och politiskt beteende har allvarligt skadat folkets förtroende
för både media och det politiska etablissemanget. Uppfattningen att media och myndigheter ljuger är en nyckelfaktor för att förstå varför polarisering och fallande tillit fortsatt eskalera i Sverige. En betydande del av väljarna litar helt enkelt inte längre på att etablissemanget säger sanningen. De etablerade och allt mer ifrågasatta maktinstitutionerna försvarar sig genom att skuldbelägga yttre fientliga makter för det fallande förtroendet, vilket i ljuset av hur man faktiskt och konkret betett sig är som att själv sätta i sig alla kakorna på kafferepet och sen beskylla Snömannen för att ha skapat dålig stämning genom att knipa den sista skorpan. Inte fullständigt trovärdigt. Likt den högmodige akademikern Bruce Banners arroganta experiment skapade inte den sociala ingenjörskonsten den ideala svensken, utan lössläppte istället den otrolige Hulk. Väl vredgad agerar Hulk på premissen krossa, men han är även en inkännande och melankolisk gestalt med en rättfram aversion för skitsnack. Man gör klokt i att inte påstå att Hulk lever i en filterbubbla, men kan man bete sig som folk återtar han mänsklig form och blir kapabel att föra sansade resonemang. Detta är en dyrköpt läxa för nästa generation statsvetare att forska om. Att förlora förtroende går fort. Att bygga upp det tar mycket lång tid. Allt detta tjänar som bakgrund för att förstå spänningarna runt valet 2018. Låt mig i detta sammanhang ödmjukt inflika att om någon på allvar otillbörligen manipulerat själva röstandet så är de helt värdelösa på sitt jobb. Det är ett exceptionellt slätstruket resultat. Det finns däremot fog för att påverkansoperationer och desinformation förekommit under hela valrörelsen. Detta är normalt. Huvudsakligen från Socialdemokraterna och LO-kollektivet. Det är på inget sätt någon nyhet. De har arbetat så i alla år. Det är bara svårare att komma undan med det i den digitala tidsåldern. Det mest flagranta desinformationsarbetet står LOs kampanjfilm för, som inleder sin rättfärdighetens pekoral med det närmast surrealistiska påståendet att borgerligheten ämnar sätta arbetsmarknaden ur spel. Moderaterna kommer fördärva hela arbetsmarknaden och kommer sätta arbetsmarknaden helt ur spel. Vad detta nu än betyder. Socialdemokraterna gick även ut med desinformation på arabiska, riktad till de nya och växande väljargrupper partiet redan stöttar upp sitt i övrigt fallande väljarstöd på. Som lök på denna redan illaluktande lax valde statsmedia att oavsiktligt dominera den avslutande partiledardebatten genom att uttrycka ett officiellt avståndstagande mot ett arbetsmarknadsintegrationsutspel från Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Jimmy Åkessons uttalande här i inledningen var grovt generaliserande och SVT tar avstånd ifrån det. Det hela väckte internationellt ifrågasättande reaktioner. SVT försvarade först sitt beslut, men fick slutligen avskeda sin ansvariga utgivare för valvakan efter att det framkommit att hon förekommit i Twitter-trådar med negativ hållning till just Sverigedemokraterna. Oaktat vad man tycker i sakfrågan är det svårt att säga om omdömeslösheten, den arroganta egenmäktigheten eller den tondöva klumpigheten är SVT:s mest frapperande kvalitet i hanteringen av denna självförvållade situation. Det hela tjänstgör däremot som ett ypperligt svar på frågan: varför ökar polariseringen? Hulk gillar inte att bli tillrättavisad. Tycker du att demokrati och pluralistisk egenmakt är att föredra framför demokratur och social ingenjörskonst? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna upplevelser av polarisering och social ingenjörskonst? Dela gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Om du gillar mina videos och vill hjälpa mig göra fler blir jag glad om du stöttar mig via Patreon eller Swish. Det finns länkar för detta i videons beskrivning. Jag heter Henrik Jönsson och jag tycker inte om att bli tillsagd. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.